till ambulanshelikoptern. Var är den då? Jag sätter en waypoint. Ja, nu är helikoptern efter oss. Får man köra så här? Ja, ja. Fin färg. Fin färg? På vad då? Lastbilen. Jasså? Är ju guldig. Tycker du inte det? Skitbrun. Skitbrun är guld. Den här bilen är skitbrun. Den här är ju bronsig. Då är den här guldig. Okej då. Lite tungt där uppe backarna. Det ska inte så långt. Det är då att springa sen när vi kommer fram. Okej, upp här, in på gräset bara. Ja, ja. Så ja. Och så ur. Nu börjar det. Hoppa upp då, men inte på dörren. Oh. Bort från kanten så de inte kan skjutas från marken. Just det, man måste hit. Japp. Åh, oh, okej, okay, det var nära. Åh, jag är skitskadad. Här kan vi gömma oss. Jösses, helikopterna. Dem helikopters though. Vilket fint väder det blev helt plötsligt. Åh, jävlar. Eller ja, helt plötsligt har jag varit så här ett tag, men ändå. Det regnar inte längre. Vad jag fick han? Bra. Och hoppar man upp här sen? Ja, upp här och sen... Nej. Nej. Man måste... Så. Ah. Styrda polis. Ja. Okej, okay, ja, men då tar vi en polishelikopter då. Jag kör. Okej. Okay. De är så små och fladdriga de här, inte sant. Vi smälter in, det blir en av dem. Kör. Åh, oh, det finns hissar här. Ser du? Ja. Det är en hiss där, den åkte. Och det ja. Ligger fallskärm här. Jag kan visa var, men jag får köra här. Hoppa in här så får du se. Ser du hissen där? Ja, oh, coolt. Sväng lite åt höger. Okej. Okay. Ganska skottsäker ut. Hur ser du typ på här? Runt omkring, ingen dörr eller lucka någonstans. Jag tror inte det. Vi ställer oss här. Oj, nu är den här. Jag blir lite platt. Ja, man kan inte komma in här genom dörren. Det där är ju lite... Okej, bra. Wow! Ohoho, Jonas, ska vi kolla här. Vänta, vänta. Vad läskigt. Så, var är du? Jag snubblar ut på den här kanten här. Kolla här. Här. Men du kan inte bara säga här. Ser du vart jag är? Så här sprang jag. Så bara, ja. Här kan man ju stå emellan. Och så bara, såg jag hur kolla hur brant det är ner här. Wow! Oh. Samma upplevelse. Jag tänkte, här kan man ju stå. Här har man ju skydd från olika håll. Hmm. Men för fan vad läskigt det var när jag kommer. Det var ett intressant hus. Finns det något annat här uppe? Det är ganska rakt ner här va? Jag fick såhär riktig svindelkänsla. Fy, liksom. Finns det en liten korg här? Du ställer dig när jag försöker släppa på lina. Tror jag träffar en om jag hoppar. Ska jag köra? Vadå? Hoppa ut i korgen. Ja, kör. Eller ska jag gå ut på kranen? Ja, det är nog lättare. Okej, okay, here I go. Wish me luck. Oh, ja. Jag står kommer. Här. Jag kommer också. Nej, hey, en i taget nu. Oh, ja, jag är i korgen. Nej! Jag ramlade. Jaha, ja. Nej, det var ju schysst. Au. Jag är här i korgen. Hämta en helikopter då, så rädda mig. Okej. Okay. Nej, han ska alltid hålla på och styla. Sluta. Hoppas det är en ambulanshelikopter. Japp. Det här kommer du tycka om. Du kommer få en skada passagerare. Jag har inte riktigt rätt musik för det här. Kör utan musik. Okej. Okay. Ja, okay. Min räddning. Okej, okay. Nog med det. Jag var väldigt nära mig faktiskt.
Så, how do you do? Ja, vi får se. Ta det här riktigt långsamt. Tjena. Tycker F, se vad han gör. Oj, oj. Som jag kan... Åh, han klättrar upp, han klättrar upp. Åh. Nej, han hoppar! Nej, nej, det är löst! Nej, min fallskärm funkar inte! Fenomenala klantarsen.